Yes, he do. Ja, det var jag. Jag får till lite prylar, förstår du, på mitt bord där. Ifrån Gravyrshop i Linköping. Titta, nu är han en trevlig, vad heter han? Bill Granath, ja. Och så är det ju dags, förstår ni, för alla hjärtans dag. Det är klart att ni ska beställa sådana här. Nu gör ni det på Gravyrshop, säger jag. Vi ser god trick, säger trädgård, så du. Hej då.